Hej och välkomna tillbaka. Nu har jag bjudit in en person som gjorde mig sömnlös när jag var på Dramaten för inte så länge sedan. Och då såg jag Amadeus. Det är Johan Rabaeus. Välkommen hit. Tackar. Du spelar ju Salieri som är mannen som verkligen får en medelmåtta att känna hur man än gör. Signore Gud, jag gör ju allt du har bett mig om. Ja. Och så skickar du Mozart i min väg. Jag gör allt rätt och sen är livet väldigt orättvist. Ja, visst. Ja. Så är det. Det, alltså, jag vet inte vad det väckte hos mig. Du är suverän om jag nu får smickra dig. Tusen det gör jag gärna på scenen. Och du spelar mot Mozart som också är väldigt bra. Nämligen din kollega. Adam Paulsson, ja. Ja. Just det, ja, han är den här lite fjamsiga, fjantiga. Och det är också så hopplöst för Salieri som är så seriös och gör allt rätt att han beter sig helt förfärligt och ändå... Har han det? Han bara har det. Och han har också det där problemet, Salieri, att han är ju den enda som i sin tid förstår ja. Hur bra Mozart är. Det är ingen annan som inte förstår det. För att han är så begåvad själv. För att han inte är obegåvad, nej. Men så begåvad som Mozart är han ju inte. Nej. Och, nej, ja. Har du upplevt det där? Ja, det är klart. Det kommer in någon jävel på scenen som är mycket bättre. Det är, men det är bara fan. Du som ser. Ja, just det vet jag inte precis, men att man har upplevt liksom någon som är väldigt mycket mer begåvad. Ja, jo, visst det. Hur känns det? Det är väl någon avundsjuka. I bästa fall så tycker man att det är kul att bli inspirerad. Jag vet. Mm. Det är ett bra sätt att vända dig och bli inspirerad, men Salieri, han blir ju förgiftad. Ja, det kan man lugnt säga. Mm. Avundsjukan sätter sina klor i honom totalt. Alltså. För jag tänker, när du går in i en sån där roll som är så stark som den där är, så måste du ju leta efter det där i själv. Hur känns den där känslan? Med avundsjukan? Ja. Ja, alltså... Eller jag vet inte, alltså, det är ju kampen med ödet, kampen med Gud på något vis. Mm. Som det handlar om. Alltså... Det var kampen med en chef som inte fattar hur begåvad man är, eller kampen med, ja, det går ju att översätta... med en förälder. Eller... Till exempel. Ja. Det går ju att översätta liksom på många sätt. Och att man vill nå någonstans och så kommer man inte dit. Mm. Ja, i hans fall är det ju... Det där är ju... Avundsjuka verkar vara någonting som många kan relatera till. Mm. Som är fult. Och som är fult. Mm. En dödssynd. Mm. Liksom. Det är ju så. Mm. Är det de rollerna som är roliga, som här lite tabubelagda känslorna? Att leka med dem? Nej, men alltså, det är ju alltid kul med skurkar, det får jag ju säga. Alltså, mm. Det gör större avtryck på något sätt. Och jag tycker det är spännande. Mm. Det är som med Harpagon, den girige, en annan av de föreställningar som jag har den. Sett. Ja, men sen så spelar du i en film som går nu som heter Tommy. En väldigt obehaglig skurk. Vi ska titta på den. Det börjar ju med att han är ganska sympatisk, men man anar att så är det nog inte riktigt. Det är något lurt. Det är något lurt. Vi ska titta på ett utdrag ur filmen Tommy. Du får klä av dig. Nu skulle du tala om för mig vad fan det är som pågår här. Det är tur att mamma inte fick se det. Ja, fy fasen vad som händer sen.
Ja, du skrattar. Var det kul att spela den rollen? Ja, men, ja det var det faktiskt. Alltså, framförallt var det jättekul att jobba med Tarik Saleh, mm. som han heter, regissören. En väldigt rolig kille. Alltså, han skapade en väldigt fin stämning på inspelningsplatsen. Så här, väldigt kul alltså, att göra. Och han vägledde ju mig in i det här. Han hade särskilda kunskaper i detta. Vet du, vi ringde upp honom och då sa han att han... du var absolut hans förstahandsval och han har vuxit upp, jag har vuxit upp med Johans grejer. Antingen vill jag ha en riktig skurk eller också vill jag ha Johan. Och han är väldigt positiv när han pratar om dig och tycker att du är en stor aktör och att det var väldigt roligt. Ni satt tillsammans och fick väldigt bra kemi. Verkar ja, Johan var väldigt förberedd. Han drog in mig långt i förväg. Och, han hade lite problem för du ville ut och köpa en rock som kostar 20 000. Ja, det blev inget av det. Det blev inget av Nej. Med det. Nej, men då, vi skulle ju träffa liksom, riktiga förebilder för det här och vi skulle göra en riktig research. Så det gick aldrig så långt riktigt. Nej. Riktiga skurkar alltså. Ja, ja, jo. Träffar du inte dem då? Nej, jag fick se videoupptagningar och sånt där och så, men nej, det var fast paradoxalt, det var väldigt kul att göra det där faktiskt, måste jag säga. Du har också sagt, vet jag, att det är till och med en fördel att komma ifrån en dysfunktionell familj. Då har man mycket drivkraft och mycket och tav. Vad menar du med det? Jo, alltså det är ju en drivkraft, det är en laddning tror jag. Så att jag kan ju tycka liksom att det där yrket skådespelare är ju terapi på ett sätt, självterapi. Och drivkraften kan ju vara liksom de saker man har upplevt i barndomen eller om man kommer från en just dysfunktionell miljö på något sätt som man upplever så. Och... jag tror att det där ger i mitt fall i alla fall har det varit så. Alltså, därför att jag, å ena sidan är jag livrädd för att gå in på scenen. Och jag var det liksom. Och det var precis, alltså det kostar ju väldigt mycket för mig att ställa mig på en scen. Du är livrädd när du går in på scenen? Ja, alltså nu har jag kommit lite, nu går det lättare. Men vad var alltså, du rädd för? Att folk inte skulle gilla det? Hela situationen, jag upplevde det som oerhört hotfullt. Men jag kunde inte låta bli heller. Just därför kunde jag inte låta bli att ställa mig där. Och vad är det för motkraft? Att man vill men ändå inte vill? Nej, men man vill men ska det gå? Rädslan, hotet att misslyckas är ju lika stor som lusten på det hela. Är du som privat också? Nej, det hoppas jag alltid. Men nej, så kan jag säga. Men alltså, yrket för mig har ju blivit liksom en central del av mitt liv. Mm. Det är liksom någonting jag lever i och det är ett sätt att leva på. Det är det ju. Jag menar, det ställer ju olika krav på olika sätt. Mm. Alltså. Så att, ja. Man tänker på din hustru Camilla Thulin. Hur är det att få hem en sån där person sen på kvällen, undrar jag, som har stått där och gjort allt det där och... gått igenom alla de där känslorna och blivit också väldigt hyllad. För det var du när jag var där och det är du ju också ofta av publiken. Ja, nej men... Får man hem en väldigt uppblåst typ eller får man hem någonting som man kan prata med? Nej, men jag är rätt urblåst när jag kommer hem efter de där föreställningen. Du vill bara gå och lägga dig. Ja, det tar mig lite tid att varva ner. Liksom. Det här var ju en fin bild på er. Ja, så där, ja. Just det. Ja. Det är en lång relation. Ja, jag har hållit ihop i många år. Mm. Nej men hon är ju van vid det där och vet läget och hon kan koppla av mig så. Okej. Okay. Och det är väl skönt. Aha. Så hon blåser inte upp det ytterligare utan hon... Hon stänger av sig själv och det är väl skönt för mig för jag behöver inte känna liksom att jag är orimlig sådär utan hon tar det rätt lugnt med det där. Jag tänker på att du har pratat om den familj du växte upp i för du har sagt så här och det är ganska öppet har du pratat om en rätt tuff uppväxt därför att du har sagt att du hatar såna här förljugna bilder av familjer där man döljer så mycket som försiggår innan att det är mycket bättre att man förstår till exempel ett barn som har en tuff situation. Ja. Jo visst gör det så det och det har väl mycket av min revolt handlat om. Jag menar, vad som än, alltså jag hade en väldig uppgörelse med min far. Mm. Som var en despot, men av den gammeldags sorten. Men jag brukar nu för tiden så tänker jag liksom att...
att det, han bjöd ju mig ändå på ett fadersuppror av Guds nåde. Mm. Va? Och var det bra? Ja, alltså om man överlever på något vis, vilket jag tycker att jag har gjort, så ger ju mig, det ger mig kraft liksom, att skapa mitt eget liv. Det var ju det handlade om. Att du klarade det utan honom och skulle visa honom hela tiden att du dög också. Var det fast det jag visade mig själv att jag kunde klara mig. Liksom, utan... Ernst Hugo Järegård sa ju alltid det där att han gick upp på scenen och gjorde upp med sin pappa nästan varenda gång. Det är rätt likt. Ja, jo. Ja, alltså, jag jobbade med honom. Det var fantastiskt. Mm. En sån här tidigt möte i karriären som gjorde jätteintryck på mig. Mm. Och jag känner igen mig i en sån sak som du vet att han brukar säga. Om man står i en grupp skådespelare och regissören säger sträck handen upp till höger. Ja, då sträcker jag till vänster. Därför att han kunde liksom inte hålla sig. Va? Han kunde liksom inte gå i grupp. Och, ja, nej. Och så är du med? Ja, jag måste få göra det på mitt eget sätt. Det är därför jag har inte gått någon scenskola, vet du. Och jag hitta mitt eget sätt och min egen lust. Och den är ju personliga saker. Men var det så att du överlevde också i familjen? För du gick ju också en annan väg än vad dina föräldrar och din pappa hade önskat, om jag förstår det rätt. Ja, absolut. Hur då menar du att jag överlevde? Men att det fanns liksom en överlevnad i att trotsa och gå den här vägen som inte var utstakad för dig. Ja, visst. Det var ju den vägen, alltså... Man får ju ställa sig frågan, vad har du lust att göra, Johan? Vad vill du? Vad känner du? Och sen försöka följa den. Det var inte vad din pappa frågade, utan det fick du fråga dig själv. Nej. Jag gör det jag menar. Nej, men han var ju mäkta förgrymmad. Men dina föräldrar lever inte längre, men fick de se ändå, det har de ju gjort och följt dig. Fick du ett erkännande sen för den skådespelare som du faktiskt är? Det är väl att ta i. En acceptans på något vis kanske. Alltså, mamma och det är ju obegripligt kan jag tycka, men okej. Du vet, det är laddat. En maktkamp låter det så. Ja, visst var det. Han var den gammaldags sorten, en gammal patriark av den gamla sorten. Och då var det ju ord inga visor. Liksom. Men min mamma, hon följde ju med, va? Hon åkte och tittade på mig och såna här saker. Men jag vet ju inte precis om hon kunde liksom aldrig skilja mig från, alltså Johan ifrån rollerna. Det måste ha varit problem. De hemska roller du har spelat. Ja, men jag menar att hon kunde inte liksom ta det på allvar på det sättet att jag stod på scen, utan hon... Du vet, såna här saker som första gången hon var titta på. Och för en självupptagen ung man så är det ju problem. Hon satt och tittade på mig, du vet. Och mitt under föreställningen så kunde hon vinka såna här saker. Och hade man gjort, hon var på något framträdande, minns jag. Jag gjorde en föreställning på Mosebacke som hette Det luktar kar. Hon var där. Nej, men om man frågade henne, vad tyckte du? Jo, det tycker jag. Ja, men vad tyckte du? Ja, jo, trevligt. Vadå trevligt? Vad tyckte du? Tyckte du inte att det var bra? Du vet, jag har varit rungan. Ja, men du såg väldigt konstig ut i håret, Johan. Så där var det. Hon... Du försonades med din pappa? På slutet, kan jag säga det, ja. Var det bra? För dig? Ja, det var det ju. Alltså, på något vis så la vi ner vapnen, upplevde jag. Men du vet, då var ju han gammal. Då var han liksom 90, 89, 90. Men det var inte så här att nu ska jag säga dig att jag tycker du är en lysande skådespelare och du har gjort ett bra yrkesval? Nej, så var det inte. Och det var liksom inte att vi talade ut med varandra egentligen, utan det infann sig bara någon sorts ömsesidig acceptans som var skör, men som jag värdesatte och som jag tyckte var viktig. Liksom. Så. Då tog han ifrån dig kanske den där drivkraften som du har haft hela tiden. Ja. Den där elden i dig. Ja. Upproret. Och så blir man professionell som Brell sa. Ja. Du, ni har inga barn själva. Är det ett aktivt val? Det har blivit så, helt enkelt. Inte så att du kände att du vill inte bli en pappa som du växte upp med, utan... Nej, så är det inte. Utan det har av olika anledningar blivit så.
Du, jag vet att du också har blivit så förbannad på åldersindelning och sådär. Och att det mycket mer handlar om intressen och att man ibland känner för vissa människor och andra inte och passar ihop med vissa och andra inte. Ja. Oberoende ålder. Ja, visst. Mm. Absolut. Det är apropå Tarik Salih till exempel. En ung människa där vi klickar med en gång. Ja, visst, det är ju mycket viktigare. Mm. Det är ju lite orättvist, säger många kvinnliga skådespelare, att män kan ändå, om man nu ska tala ålder, hålla på väldigt länge. Du, tycker jag, blir ju bara bättre och bättre. Det är liksom så kul att se hur du nästan leker med det där scenutrymmet nu. Man nästan undrar om du improviserar när du går in. I den girige tänkte jag det. Gör det? Ibland gör jag det. Ja, plötsligt så börjar du säga något som hade hänt under dagen. Ja, jo då. Jag vet inte vad Molière hade tyckt. Men... Nej, men han var ju likadan. Mm. Det var ju underhållning. Och girig är ju liksom underhållning i första hand. Men det ser så där lekande lätt ut. Ja, men det ska du göra, tycker jag. Mm. Och det är det som är konsten. Jag brukar, det är skönt att bli äldre i den bemärkelsen. Att... Absolut, det tycker jag. Jag ser mig som musiker, liksom. Det här är instrumentet. Mm. Och sen går jag in och spelar i olika stycken. Och det blir mer och mer lek i det här? Ja, eller jag är mer och mer befriad. För att jag tycker liksom att det är egentligen... Alltså, enkelheten är that's the key word. Alltså att det är enkelt, ska lekas fram. Mm. Då tror jag man som, och framförallt lusten. Alltså att man kan förmedla det till en publik, att man har lust att stå där. Var det den lusten som gjorde att du tackade ja till Melodifestivalen? Vi har en bild här på er. Det var ju en osannolik samling, tyckte man, när man hörde det. Var det kul? Yeah, det var fantastiskt kul. Det måste jag erkänna. Jag var lite sådär skräckslagen från början. Jag visste inte riktigt om jag skulle göra det där. Men det var jättekul. Men vi hade ju turen att vi var de här fyra gubbarna. Det var ju Tommy som övertalade mig till det där. Men det var ju tur att vi var fyra stycken. För att göra det där på ensam hand, det tror jag är tufft. Om du får en ny förfrågan om att nu har vi en låt som passar just dig. Absolut. Då kommer du igen. Ja, men Ravajax. Vi gör väl en julskiva, tänker jag, och en film. Nej, men det var väl kul. Ja. Inte minst presskonferenserna, tycker jag. Claes Malmberg är en gudabenådad ledare av en presskonferens. Han har fruktansvärt mycket humor. Det var en bra talang i en sån situation, antagligen. Ja, och överhuvudtaget en förebild. Väldigt förtjust i honom som skådespelare och artist. Du har aldrig velat bli regissör och kliva över på den sidan? Nej, det har varit på vippen några gånger, men så har det alltid kommit några skådespelarprojekt emellan. Så att tänka mig ibland, om man själv har hållit på så länge som du har gjort, så tänker man, men jag vet hur det där ska göras. Men det kanske du bara säger och så blir det... Nej, men det är väl inte för sent än. Vi får se om det kan. Är du en diva? Det kan jag inte tänka mig att jag är en diva. Det är väl alltid någon som anklagar mig för vad det är. Ja, Tarik säger att du inte var det. Men jag tänker att man kanske inte alltid är så bra på att se det själv. Nej, därmed så kan jag inte svara på frågan. Är du besvärlig och sådär har att göra med? Det tycker jag inte. Men å andra sidan, jag är ju precis. För jag vill fan med att det ska vara som jag vill ha det. Och jag kan nog överreagera till exempel om det... Någon som inte sköter någonting under en föreställning, och ljusmoment. Jag tänker någon sån där ung som du en gång var och gick upp på scenen och var rädd och sådär. Är du schysst då? Ja, det är jag nog. Men jag menar, jag går inte fejka. Eller tassar de på tår runt dig och tycker att du är nu den där... Det hoppas jag att de inte gör. Jag ser det inte i alla fall. Men vad fan? Ja, nej. Jag tror inte att de gör. För det gäller ju att ha en bra spegel själv. Kanske. För att inte hamna i... Ja, vem man är. Ja, men jag håller mig i det där med lusten för 17 hakar. Mm. Det är en befriare på många olika sätt. Då kan man hitta lusten ihop med sina kollegor, yngre som äldre. Så. Mm. Hur känns det då när du står där efter en föreställning och alla bara står upp och bara jublar och sådär? Då tycker jag mission accomplished. Är det alltså, så? Ja, tycker jag. Alltså, för det är liksom vitsen. Jag vill att teaterögonblicket och föreställningen ska vara... Alltså det ska vara ett evenemang att gå och sitta och titta.
För när teater inte riktigt har den där udden och gadden, då kan det vara rätt olidligt. Mm. Jag tänker också på den här växlingen som man inte minst kan se eftersom det är en närbild i film. Vi ska titta på några bilder bara här på dig, hur du ser ut ifrån Tommy. Och det är ju då, det är en svartfärgad tår och guldkedja och alla attribut. Men, och det är Moa Gammel som spelar huvudrollen här. Och, du är ju då en person som växlar i intryck här. Ska jag höra lite grann om... Ska jag göra något? Nej. Jo, men jag kan prata med honom. Nej. Hur mycket behöver pengar? Mm. Sen blir du den här fruktansvärt grymma typen som steker den här personen på spisen. Ja, och framförallt misshandlar den här stackars... Ja, precis. Inavarinnan, ja. Men ja, vad tänkte du? Alltså... Jag tänkte bara att det var kul att se hur du växlar och blir den här oerhört grymma personen. Jag ser från det här till synes vänliga person. Ja, just det. Mm. Johan, jag är jätteglad att du kom hit. Tiden går fort när man har trevligt. Glad påsk får jag säga till dig. Glad påsk, absolut. Tack så bra. Lycka till med allt du ska företag. Du med.